Mr. Wymers, there is a blue card for you. Will you accept it from Evin Insir? Where do we have Evin Insir? Okay, Evin Insir, half a minute, please. Charlie, vem påstår att antisemitism är ett nytt fenomen i Sverige? Och att det har skett på senaste åren? Vad säger du om att dina kollegor har påstått att judar kontrollerar media? Vad säger du om att dina SD-kollegor har påstått att judar inte är svenskar? Vad säger du om att dina judekollegor har sagt att judar inte är ett problem för att den judiska gruppen är så pass liten? Och vad säger du att dina kollegor har skämtat om att dennes kompis sparkat på döda lam och kallat dem judar? Vem är ansvarig för antisemitismen i Sverige, Charlie? Tack och halv minut som svar. Tack för frågan, Evin. Nu är det ju så att Sverigedemokraterna har intagit en nolltolerans mot rasism. Det innebär att vi utesluter personer som uttrycker sig antisemitiskt. Till skillnad från Socialdemokraterna som håller kvar vid sin riksdagsledamot Jamal El-Haj som har demonstrerat under Hamas baner, som har kramat Hamas-företrädare, som deltog på den konferens i Malmö som PLOs ambassadör i Sverige kallade Hamas-konferensen. Vi försöker reda upp när det är problem, men Socialdemokraterna, ni går i full defensiv för er riksdagsledamot som ju tar viktiga röster för er i Malmö. Det är cyniskt.